Nu har vi gjort ett litet stopp här. Vi är i Oskarshamn. Var fan är ni? Där! Alla står så. Ja, vi ska sträcka på benen innan vi... Det var inga pris, det var mina skor. Innan vi checkar in på båten. Och en viss herre måste kissa och allting innan också. Mm. Nu kissar han. Faktiskt. Nu står vi i kön in till färjeterminalen. Vi är värsta ruckis, så att vi har fått massa information om hur vi ska göra med bilen på färjan. Ja, jävla kolla. Här har de checkat våran gaslucka. Man ser säkert inte. Och pratar lågt till dem också. Ja. Inte han, men hon i, vad heter det? I luckan. Luckan då. Fan, vad lågt de pratar. Ja, men nu är vi på gång i alla fall. Ja. Har vi äntligen kommit fram till Gotland. Klockan är 02:43 och vi har precis släppt av Emmy. Ja, nu ska vi bara sova. Imorgon väntar en ny dag. Godnatt! Är du redo för äventyr? Ja. Får man följa med på något nu? Vi har precis beställt in lite dumplings. Det ser så jäkla gott ut. Mums, riktigt gott. Den här såsen var gudomlig. Var det mumsigt? Jag har inte smakat dumplings. Nu kan jag, detta är min äkta första dumpling. Oh. Jävlar vad god. Detta var osten. Mm. Nu har vi kommit fram till campingen. Vi har premiäranvänt våra kylklossar. Mm. Men kolla fälgarna. De är coolast. Vi tappade en i Lysekil så vi var tvungna att köpa nya. Mm. De körde för fort. Kan det vara du? Söker lite kanal på tvn. Lite mout. Och en lite vin. Oh. Wow. Vi ska prova en Grande Cuvée.
Nej, det var så delayed. Nej, vi ska testa en liters rosé från, jag hoppas att tuttala förut, från Frankrike menar jag. Ingen aning vad det här är. Spännande. God morgon. God morgon. God morgon. Vi ska ut och gå. Ska vi ut och gå, gubben? Ja. Det är rätt så skönt här på Tofta. Men det blåser lite. Men nej, det är soligt. Och den här lilla fisen, han vill inte gå. Nej. Han vill ut och lägga sig i solen bara. Han älskar snos. Snos? Han älskar snos. Men det är fint väder. Så nu får vi nog ta oss ut då. Vad säger du? Jag har gått med den här bajspåsen i typ 20 minuter. Det finns inga soptunnor. Jag har gått med Charlie 20 minuter. Ja. Vi hittade ett annat ställe på Tofta. Jag vet inte om det är Toftas camping eller inte, men ja. Ska du berätta om vilken otur vi hade igår med vår bil? Nej, gör det. Hur upptäcktes det förresten? Ja, men jag såg att det läckte, ja, från bilen. Just det, du såg att det gjorde det här. Jag ska visa först kanske. Och så kollade vi här inne. Det här är alltså vårt kassettfack där toaletten är kopplad. Här uppe läcker det. Hela utrymmet var fyllt av vatten. Så det hade läckt ut till bilen. Så att du såg först här under. Vad gjorde du här under förresten? Jag såg det från där jag satt. Så imorgon så ska vi till verkstaden. Igen. Men man kan visa här också. Det var här. Här såg man. Här. Och där rann det. Så att det var ju rätt blött. Imorgon 10:30 ska vi i alla fall in och klämma in den. En annan fruktansvärt irriterande sak är att två gånger har det hänt att barn kommer in och sticker in händerna under våra fönster för att klappa Charlie. Och han blir svinrädd. Så nu har han utvecklat en rädsla för barn, typ. Jätteavvaktande. Här låg vi och så kom det upp en liten hand här. Jag blev skiträdd två gånger. Andra gången så skrek jag på dem. God morgon. Här sitter vi och väntar. Det har precis kommit till verkstaden. Det skulle ta typ en halvtimme eller någonting. Daniel Lindo ska meddela att vi är här nu. Åh, så jävla drygt. Jag vet inte ens var vi är heller, så vi får väl gå runt och glo i två timmar. Vad säger de? Hej! De sa bara att vi kan bara göra ordning oss. Göra oss ordning menar jag. Och gå tillbaka och lämna in nyckeln och sen göra de sitt jobb. Så vi kan stå kvar här. Men de tror att de vet vad det är. Och jag tror det är en magnetventil som förmodligen är sprucken eller någonting. Men jag är inte helt säker. Det är det de ska kika på. Så det blir to be continued. Så får vi se. Vi ses sen. Titta här. Oj, skoja. Alla lunch. Alla lunch. Och du är nyfiken på en ordning, Charlie? Ja, och det är inte för dig. Mokan. Nej.
aldrig hört talas om namnet, men den är bytt i alla fall. Så nu kan vi kissa igen. Känns skönt. Det känns jättebra. För snart ska vi frikampa och det hade inte varit kul att ha en ofungerande toalett tills dess. Sen om man behöver gå upp på natten, det är skönt att kunna gå hit faktiskt. Ja, fy fan. Jag måste behöva gå ut. Mm. Så det känns bra att göra det. Yep. Det gick fort med. De trodde väl att det var typ med 2 timmar kanske max, men det tog väl knappt 1,5. Ja. Så nu rullar vi vidare. Var vi hemma igen? Ja, eller ja. Vi är ju hemma hela tiden. Men ja, vi är på platsen igen. Det skulle regna, men inget än. Men det ser inte så lovande ut där borta bakom trädtopparna. Dossstolar eller? Ja. Räcker det? Ja. Då tar vi dossstolar. Vi gjorde en liten miss när vi var ute på tur. Vi tänkte att vi skulle fylla på vattentanken, men det glömde vi ju. Så vi får ta nödlösning. Mm. De hade bara 5 liters, så jag får gå 10 gånger för att det ska bli någonting. Men det är bättre än ingenting. Så det här går. Låter det någonting? Ja. Hej då! Vad gör du? Hej! Jag håller på att titta på mina äckliga tår. Vad som har hänt där. Det är sprickor lite här och lite där. Jag försöker att utforska. Och dra bort lite. Hur många timmar kvar till semester? Ja, ska vi vara petnoga så är det väl typ 4,5 timmar. Men jag tror att jag tar min första klunk nu. Men nej, men jag tänker typ om kanske 3 timmar. Men egentligen 4,5. Mina bikinitrosor. Hur många timmar är det nu? Den är 3:30. Och jag tänkte typ gå nu. Typ om någon minut här. Jag ska bara checka det sista här och sen så drar jag. Så firar det med ett glas vatten. För er som inte har hängt med så har ju Daniel jobbat heltid under tiden vi har åkt och hela tiden tagit oss runt 800-900 mil. Mm. Det är strångt tycker jag att lyckas med det samtidigt som allt annat faktiskt. Mm. Jag har jobbat och kört samtidigt. Hur känns det att ha semester? Rätt okej. Helt okej bara? Rätt okej. Nej, det känns jättebra. Jag har nog inte riktigt kommit in i det att jag faktiskt har semester. Men jag tror att imorgon kommer jag nog känna, vakna upp och känna att det är semester på riktigt. Men det känns väldigt bra. Nu jävlar liksom. Nu jävlar liksom. Mm. Äntligen. Mm. Ska vi ut på tur? Ut på tur nu. Om vi får till det här, det är alltid samma visa. Att det är någonting som... Det är någon spärr här som inte riktigt vill vara med. Vi fixar det. Mm. Jaha, allt det där. Life is a winding road. No telling where it goes.
Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up in... Vi har precis fått in våra langos. Jag tog en med räkor och rom. Och vad tog du för någonting? Du tog en klassisk, vad heter den, va? Ja, och jag klassisk. Tog en vegansk, och det är då kikärtsröra. Det är orangeaktiga. Och sen är det, jag är lite osäker på vad det är sen, men det är väl någon... Ser ut som fina morötter. Ja, med någon god sås. Jag får säga pass, jag vet bara att det var kikärtsröra. Soltorkade tomater var det också i. Jäklar, där var det snabbt. Ja, men annars vet jag inte. Jag är med. Som vill jag ha. Jag har varit puss. Home sweet home. Så där. Nu är jag på väg här för att filma lite med drönaren. Utöver Tofta strand tänkte jag. Lite så här kvällsaktivitet. Och när det är klart så blir det hem igen och... göra kvällen. Vi har slagit ut lite, ja, lite camp eller lite minicamp så. Så vi ska väl sitta ute sen ikväll och bara gotta oss. Men vi vill bara tacka så hemskt mycket för att ni har följt med den här veckan och tittat. Så ses vi nästa vecka. Och så får ni ha det så himla bra. Ta hand om er. Hej då!